Nu tar vi en sån här primer. Lash primer som förlänger. Det här är också grunden. Det här förlänger. Det här är som en liten kittel, man ska säga. Lite så här, som fyller ut fransarna både på längden och på bredden. Så de blir extra långa och fina. Jag tycker mascaran fäster också mycket bättre. Och sitter bättre och allting med den här. Och så är det kul när man målar fransarna vita. Då ser man verkligen hur långa de, vilken effekt den har. Då har vi kommit till mascara. Det finns så enormt mycket olika mascaror att välja bland. Så det gäller ju att hitta sin favorit. Om det är så att man till exempel har liten tendens till ögon som tårar sig eller kanske verkligen, verkligen vill ha någonting som sitter, så brukar man kanske välja en vattenfast mascara. Problemet med det är att man får alltid kämpa med att ta bort det. Och det är väl kanske en av de absolut viktigaste orsakerna till att jag älskar den här mascaran. Och det är mascaran heter 38 grader och kommer från Kanebo. Den sitter som ett berg ända tills det att man använder vatten som är varmare än 38 grader. Och på så sätt så kan man bada med den, man kan träna med den, man kan göra nästan vad som helst och den sitter verkligen. Nu tog jag Dior, Dior Show, den lilla borsten. Den går snabbt och lätt och den fyller jättebra tycker jag. Och här är också viktigt att man försöker verkligen komma ner till roten. Och det är ju extra viktigt om man är blond och har ljusa fransar. Då kan det se väldigt konstigt ut om man ser ljusa fransen i roten och sen så kommer mascaran. Så det är, man ska vara lite noga när man lägger mascara. Glöm inte underfransarna. Det tycker jag är fint när de är lite markerade också.